Krix på Liseberg avslutas med en så kallad heartline roll. När man åker i den rör man sig i en nästan rät linje samtidigt som man roterar kring en tänkt linje ungefär i hjärthöjd. Hjärtlinjen. Det här är den del av ritningen som svarar mot själva hjärtlinjerullningen. Den här linjen representerar spåret och linjen med prickar representerar själva hjärtlinjen, som också är den linje som används för beräkningar av krafterna på den som åker. Här ser vi att spårets form inte alls är en rät linje. Den här speciella formen gör det möjligt för tåget att röra sig runt hjärtlinjen på den som åker. När man rör sig i en nästan likformig rätlinjig rörelse så måste summan av alla krafter på den som åker vara nära noll, enligt Newtons första lag. Det betyder att kraften från tåget hela tiden måste kompensera för tyngdkraften. Men kroppens upplevelse beror förstås på hur kroppen är riktad. När man åker i en heartline roll är det väldigt påtagligt att vi inte är punktpartiklar. Medan vi roterar runt hjärtlinjen så ändrar kraften från tåget hela tiden riktning i förhållande till vår kropp. I berg- och dalbanesammanhang betecknar vertikal den riktning som pekar ut med ryggraden upp mot huvudet på den som åker. Krafter i sidled kallas laterala krafter. Och positiva laterala krafter pekar åt vänster. Vårt eget koordinatsystem roterar hela tiden tillsammans med oss. Vad är vertikalt och lateralt för de här kaninerna? Nu kan vi räkna ut vilka resultat vi bör förvänta oss från en accelerometer som åker med oss och mäter krafterna samtidigt som vi åker. Den vertikala komponenten borde starta vid 1G och sedan bli 0 när vi ligger horisontellt och till minus G när vi är upp och ner och sen tillbaka till 0 och till 1G. En kosinusfunktion. För sidkrafterna förväntar vi oss på motsvarande sätt en sinusfunktion. Eftersom rotationen i helix, heartline roll, startar åt vänster blir det istället minus sinus. Låt oss nu titta på data från accelerometern. Detta är själva heartline roll. Och här har vi också lagt till de förväntade sinus- och kosinusfunktionerna. Den laterala komponenten kommer inte riktigt ner till minus 1G. Titta på rörelsen igen och försök lista ut varför.